Under pingsthelgen pågår traditionellt Nordingrå konstrunda på 28 utställningsplatser och med ännu fler representerade konstnärer runt om i Nordingrå. Soka besökte Karin Hedlunds ateljé Orsta där förutom hon själv även Ing-Marie Seising, Annie-Maria Lucka och Monica Boman ställer ut. Men först blev det stopp på Järnsta Café, ditlockade av Lisa Rundbergs fantastiska maskeros. Här på Järnsta Café under konstrundan så har Lisa Rundberg en fantastisk järnskulptur. Hon är verksam vid Järnakademin och den här maskrosen lyser ju upp landskapet på ett helt fantastiskt sätt. Nu är vi på Ateljé Orsta och vad händer här idag? Ja, nu är det konstrunda, Nordingrå konstrunda för 11:e året i rad. Jag har varit med alla 11 år och i år är vi 4 stycken som ställer ut här. Det är jag, Karin Hedlund, och så är det Anna-Maria Lucka, Ing-Marie Seising och Monica Boman. Jag har 3 olika lokaler här. Och jag är ju född och uppvuxen i Kramfors och så köpte det här stället 2005 och haft ateljén sedan 2006. Och målar många gamla Kramfors-motiv, bland annat den här då från Flugstabadet. Ja, berätta lite om den här, så där ser det inte ut nu på Flugsta. Nej, men nu har jag inte varit, utan så här såg det ut när jag var liten. Då gick jag bodde i Jättestad, då gick jag genom skogen med mina kamrater och via en kohage för att hamna här ute i Flugstabadet. Då hade man med osealsaft i en sån sirapsflaska och lite mariekex. Så var man hela dagen där och badade och pantade flaskor där borta på kiosken. Så man fick kola. Jag kommer ihåg det där hopptornet. Ja, men det hoppar jag aldrig. Jag bara hoppar från bryggan. Jaha, ja. Och sen har jag en gammal motiv där också från CH. Centralhotellet, Aspholmsgård. Det är också gamla 50-60-tals bilder från Kramfors. Och där gick man i hemkunskap där borta och musikskolan. Just det, det var den där skolan som ligger inne på ja, bostadsområdet nu. Ja. Ja, det är ett bostadsområde nu. Det är bakom Kristoffer Kram. Ja, för här borta är ju gatan som biblioteket ligger efter. Och här är ju järnvägen, här ser man bommen. Det var en del träbyggnader på den tiden. Då var det fina byggnader innan Domus kom. Och allt måste rivas. Ja, så att det är ju en del andra sådana Kramforsbilder också. Precis. Om vi tittar på några andra bilder här. Vad har du till exempel? Ska vi titta på Kramforsbilder så har vi ju... Här är vägen upp till Folkets park. Näsen, kött och fläsk. Och här var det Nya Norrland och sen var det Mickes kläder. Och det var en biograf när jag var liten, Thalia. Det är en stor parkering nu. Det är också sådana gamla fina trähus som har rivits. Det här huset finns fortfarande kvar. Det är Jättestad. Han heter Gustav Eriksson som hade den här ladan och där lekade man kurragömma när man var liten. Det var ju jättespännande att få vara där. Ja. Sen är det ju många motiv från Nordingrå eftersom vi är i Nordingrå nu. Det här är från Edsäter. Det här är ju Kramfors också, det är Ickkärn. Så att jag målar ju akvareller. Så att allting akvareller det är som, ja. Jag bodde ju granne med Nils Gunnar Johansson, en konstnär när jag var liten och hade han som bildlärare. Teckningslärare heter det då. Då fick man måla mycket vattenfärger. Det här är en ulltavla som jag har gjort med en sån här nål. Man liksom tuttar på med en smal nål. Och inspirationen det är ju ripan. Och de fanns ju mycket i finska Lappland när jag växte upp. Så att det är ju en fågel som jag tycker väldigt mycket om. Och hur lång tid tar det att göra en sån här? Oj, det tar lång tid. Du kan tänka dig att man, det går ganska sakta och sticka. Så det är flera lager då. Så att jag kan inte säga, man kan inte hålla på varje dag heller. Utan jag har fått lite besvär med andning, liksom allergi mot öl. Då, så att det tar några veckor. Har du många tavlor som du ställer ut här idag? Jo, hur många är de? Man säger 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11, 12. Är de 20 eller? Ja. Ungefär någonting sånt. Ja, jag heter ju Ing-Marie Seising och kommer från Sunnarsjö utanför Bjästa.
Och jag är ju född på 50-talet, så det blir en hel del jordbrukskultur, de här med kossor och får och sådär. Och det har varit populärt. Sen tycker jag om det samiska. Vi brukar hålla till i tängvattnet ovanför hemavan. Och då ibland då har vi haft renar på tomten och ja, vi fjällvandrar lite och tittar på djuren och naturen och det är så vackert. Och sen gör jag lite saga och mystik och det har varit populärt också. Så att ibland har jag tänkt att jag skulle försöka arbeta mer åt abstrakta. Men jag har fått så mycket uppmuntran av det här realistiska måleriet. Så att det känns roligt att folk tycker om det man gör. Ja. Och du, var det andra året du är här? Ja, precis. Det andra året jag ställer ut här hos Karin på Nordgrå konstrunda. Men jag har även varit här en vecka i fjol somras och ställde ut. Och jag har fått sålt tavlor så det är jättekul. Vad säger du om miljön här? Jättefint. Här skulle jag vilja bo. Verkligen. Jag sa det till min man när, tänk att få tag i något och bo här. Det är inspirerande med... Vi har en vacker natur här i Ångermanland och Nordingrå. Ja, jag heter Monica Boman och bor i Sandslån. Då. Och jag har ju målat i många år. Och det är ju ja, mitt stora intresse om jag säger så. Fast jag har ju inte målat, det har ju varit en hobby. Och jag målar ju ja, natur är ju, och blommor. Hus, miljöer, ja, allt som kan inspirera som liksom kommer till en. Och det är akvarell som är din, ja, din fråga? Ja, jag målar bara akvarell. Jag kan inget annat. Och det är ju i och för sig ganska svårt. Så att, det är en utmaning alltså och med de här färgerna och vatten och flöd och så som ska vara. Berätta lite om det du ställer ut här nu. Ja, just nu är det väl det som är producerat kanske lite grann då under vintern när jag målar. Och så är det ju från olika miljöer där jag vistas, alltså i Västerbotten då och även då här hemma i Ångermanland och runt Sandslån. Och det är ju det som finns nu på väggarna här. Så att, och det är väldigt trevligt att få kunna ställa ut i en sån här liten behändig lokal då.